Fy fan, jag ser vi då bre. Idioter. Vilka jävla idiot ska köra med bron va? Det går ju inte. Vad ska jag köra igenom här? Döda alla folk. Fattar du att de får köra ihjäl hur jävla många människor som helst? Jag är inte för fan som kör ihjäl hur många människor som helst. Vilken idiot. Alltså, va? Fan, troligt alltså. Är det tårt? Jävla stolla. Släng in honom. Det är ju fan skinheads för fan. Det är ju rasister för fan. Ni skinner sig nu för. Har ni ju snott bilen och försökt att dra? Jag tog den. Fan, vad rädd jag blev alltså. Jag skojar. Jag såg vad fan, jag trodde det var en polis som efter en annan polis. Ja, bra bil, grabbar. Fan, vad bra. Ja, verkligen. Hej! Ursäkta! Kan du stänga av bilen? Stänga av bilen. Bra jobbat! Ja, verkligen. Fan, vad ska han igenom här? Han hade ju plats i blod. Vad gjorde han? Han får väl inte köra här. Han har ju kunnat köra till ihjäl folk i förbannelse. Kolla stolpen han tog där. Fan, jag bara såg det på hela veden. Han hade ju tur människor som blev ihjälkörda.